Hejsan. Kommer ni ihåg de här korten? Astrid och Daisy. Idag tänkte jag göra samma layout, men med helt andra papper och en helt annan stil. Jag tänker använda papper från Riddarholm Design, från deras kollektion som heter Tailgate Market. Och sen är det en som heter Barn Market också. Det är lite rester som jag har från ett album. Jag har en vit kortbas. Så har jag skurit till mitt bakgrundspapper. Och jag har skurit till det med rätt stor vit kant runt om. Sen har vi de här panelerna då. En som är 4,5 gånger 2 är en åttondel. Och pappret är ju då lite mindre. Och sen har jag en som är 2¼ gånger 3 och 5/8. Sådär någonting. Och sen har jag en som är 2¾ gånger 2¾, alltså fyrkantig. Och sen har jag lite blommor och lite bling. Jag gör precis som förra gången. Jag använder lite bokbindarlim, men mest dubbelhäftande tejp.
Då var kortet klart. Jag tycker det är så fina färger ihop. Jag tycker om det här blåa med guld och beige tillsammans med vitt. Och bling. Istället för blad. Jag tror det gröna hade gjort att det hade blivit för rörigt. Detta var vad jag hade att visa er idag. Tack ska ni ha för att ni tittade. Hej då!